bästa festdeltagare. Överläkare Mikko Sövenne från Finlands Hjärtförbund, dagens festtalare, kommundirektör Mikael Sandås. Alla uppträdande, övriga deltagare från Kristinestad i söder till Kronoby i norr. Hjärtligt välkomna. Det var den 22 oktober 1974 som det grundade mötet för Jakob Stanedes hjärtförening RF och dåtida Pietarsaaren Seudun Sydänyhdistys hölls vid Svenska gården i Jakobstad. 26 personer skrev på stiftelseurkunden och av dessa personer finns ännu tre kvar. Och en av dem finns här bland oss idag, Bengt Haga. De två övriga som ännu lever är Margit Sandlund och Lea Forsman. Jakob Stanedes hjärtförening i RF, Pietarsaaren Seudun Sydänyhdistys RY, var från begynnelsen naturligtvis tvåspråkig. Men efter cirka 4 års verksamhet separerades språkgrupperna och våra finskspråkiga vänner bildade en egen hjärtförening. Under de 35 år som gått har föreningen haft 10 ordförande och medlemsantalet är idag cirka 430. Samarbetet med kommunerna Pedersöre, Jakobstad och Larsmo, som är vårt verksamhetsområde, är mycket gott. Likaså har vi gott samarbete med en del andra föreningar som till exempel Österbottens cancerförening, Stödföreningen för hjärt- och cancersjuka, Pietarsaaren Seudun Sydänyhdistys, Jakob Stanedes diabetiker, Jakobsta åldringsvänner och naturligtvis med alla övriga hjärtföreningar i Kust- och Österbottens hjärtdistrikt och med vårt hjärta på Åland. Och sist men inte minst Hjärtförbundet i Finland, RF. Under dessa 35 år som hjärtföreningen verkat har det sett stora förändringar vad hjärtvården beträffar. Naturligtvis i positiv riktning. Detta tror jag säkert vi får höra mer om i dagens festtal av doktor Mikko Sövenne. Med dessa ord vill jag än en gång hälsa er alla riktigt hjärtligt välkomna hit idag. Jag vill också hälsa er hjärtligt välkomna alla som är med på vår fest idag och firar vår 35-åriga födelsedag. Jag heter Viveka Björk och jag ska föra fram i programmet. Vi ska ha roligt tillsammans, vi ska njuta tillsammans och också kanske lite allvarligt och lite nytta behöver vi också få. Musik ska vi få höra. Nu först får vi höra Sara Nyman på tvärflöjt. Varsågod. Thank you.
Tack för de underbara tonerna, Sara. Vi har vår kommundirektör med oss, Mikael Sandås. Varsågod, ta över ordet. Bästa festpublik, mina damer och herrar. Från Pedersöre kommuns sida vill jag också hälsa er välkomna hit till den här jubileumsfesten. Och jag vill framföra kommunens hälsning och lyckönska Jakobstadsnejdens hjärtförening för 35-årig verksamhet. Hjärtföreningens viktiga arbete för hjärtpatienter och i förebyggande arbete så är väldigt viktigt. Det är bra med intresseföreningar för information om aktuella saker, men också för socialt umgänge. Föreningen fyller en viktig uppgift som samhället har nytta av och som också samhället, kommunerna i den här regionen är tacksamma för och uppskattar. Föreningen är värd allt stöd och all uppmuntran. Jag önskar er också framgång i fortsättningen föreningens verksamhet. Pedersöre kommun är en växande kommun. Snart 11 000 invånare, spridda ut över ett område på över 800 kvadratkilometer. Kommunen är en barnrik kommun. Det sätter sin prägel på kommunen. Vi har många lågstadieskolor, daghem. Vi har också decentraliserad åldringsservice med 3 åldringsvårdsenheter och öppenvårdsformer. Pedersöre kommuns barndom och ungdom, eller att det här som att vi har många yngre människor i kommunen, så syns tydligt här på Sursikbacken. Sursikskola, där vi nu är samlade, så byggdes på 60-talet och har sedan dess utvidgats många gånger. För närvarande finns det här cirka 540 högstadieelever. Den senaste tillbyggnaden gjordes i fjol, då den här gymnastiksalen förstorades och gjordes om också till festsal. Det är meningen att den ska kunna användas för olika typer av musik och andra tillfällen, kulturella tillfällen. Den fick namnet Andersensalen efter Alfred Andersén, som är född och uppvuxen i Östensö by här i Pedersöre och hade kantorsutbildning, var inte under sin livstid kantor överhuvudtaget, utan han var musiker på annat sätt, bland annat anställd som kapellmästare vid flera teatrar och också en tonsättare. Och det var därför som det här namnet Andersensalen då kom fram som ett namn för den här salen. Som vi har försökt göra så den ska vara så trivsam som möjligt och också ha en så god akustik som möjligt. Alfred Andersens barnbarn, pensionerade ambassören Björn Ekblom, överlät här för någon vecka sedan ett porträtt av sin morfar och hans hustru som tack för det här att vi då uppkallade den här salen till Andersensalen. Och det är meningen att det ska placeras det här porträtten här någonstans i anslutning till den här salen. I anslutning till det här Sursikskola, kommunens högstadium, så finns också Pedersöre gymnasium.
drygt 30 år med ett elevantal i dagsläget på 170-180 elever. Här nere i backen byggdes för ett 20-talet år sedan en idrottshall, Sportis. Den är i livlig användning på vintern speciellt. För 7 år sedan byggdes den ut med utrymmen för den vårdutbildning som dåvarande Svenska yrkesinstitutet bedriver här i kommunen. Svenska yrkesinstitutet finns inte mer, utan det heter Yrkesakademin Österbotten numera. Och det byggnadsarbete som ni såg här då ni var på väg upp för backen, så är då en utvidgning av just det här skolutrymmena som är då avsedda för yrkesakademins behov. Där studerar både vuxenstuderande och ungdomsstuderande. Det är ungefär 200 i antalet. Och det är fråga om närvårdarutbildning som ges där. Så att vintertid så är det åtskilliga 100 elever som finns här på den här backen. Närmare 1000, och räknar man personalen till så blir det till och med lite över 1000. Nedanför backen har vi kommunens idrottsområde som nyligen har då utvecklats vidare på det sättet att över konstisen som har funnits i 10-talet år så har det byggts på väggar och tak, så vi har en ny och fin ishall. Och den är väldigt livligt frekventerad. Också idag såg jag antalet bilar kring hallen gav vittnesbörd om det. Och så har vi då också kommunens centralidrottsplan där bredvid. Där har det också skett investeringar i sommar i form av en utbyggd läktare som delvis har fått tak. Och det beror på att IK Falken, kommunens idrottsförening, så ska ordna stafett-FM med friidrott nästa sommar. Så då är ni alla välkomna dit också. Jag hoppas att ni ska trivas här idag på er fest här i vår Andersensal. Välkommen. Mikael Sandors, för din presentation av vår kommun och vårt skolcentrum här. Sen har vi festtalet av överläkare Mikko Syvenne. Du är hjärtligt välkommen. Varsågod. Mina damer och herrar, hjärtvänner. Jag vill tacka hjärtligt för inbjudan att ta del i er fest. Och hjärtligt gratulera en förening som nu fyller betydliga år. Det var önskan att jag skulle berätta lite för er om hjärtkirurgins lag i Finland idag. Och till en början visar jag några statistiker. Jag talar nu bara om hjärtkirurgi hos vuxna barn med medfödda hjärtfel. Det är helt en annan sak och det hör till barnhjärtkirurgerna, och det ska jag inte alls tala om idag. Men den här bilden skulle vara möjligt att få ljusen ner lite, så skulle det kanske synas bättre. Den här bilden beskriver antalet de viktigaste hjärtoperationerna, kirurgiska hjärtingrepp. Fint, tack för det. Och det
det som man kan se här är att fast kranskärls bypass, som är den här blåa kurvan på toppen, fast den har minskat i antal operationer år för år under 2000-talet, är bypass ännu den viktigaste hjärtoperationen jämfört med klaff-operationer som är där i nedre kanten av bilden. Det här visar nu just precis detsamma, klaff-operationer, men skalan är olik. Så att vi kan se att särskilt aortaklaffoperationer ökar, behovet för dem ökar och har gått upp från mindre än 700 i början av 2000-talet till ungefär 850 operationer ett par år sedan. Det här beror på att befolkningen blir äldre. Och aortaklaffförträngningen är ju en sjukdom av äldre människor. Så har vi också en betydlig behov för mitralklaffoperationer och sen tydligt mindre behov för operationen i det högersidiga i klaffet. Hur går det i jämförelse med kateteringrepp? Här kan vi se att ballongutvidgningar har ökat år för år. Och det råkade vara just år 2001 som det här bilden börjar med. När de här två behandlingsformer var lika. Och efter det har kirurgiska bypassen gått stadigt nedåt och ballongutvidgningen har gått starkt uppåt. Men nu tycks det vara att vi har nått den nivå ballongutvidgningar som vi behöver och det tycks jämna ut och till och med har minskat lite. Men att i alla fall bypass är nu för tiden mycket sällsyntare än en ballongutvidgning. Sen de samma kurvor, men med gul också kurvan för angiografier, alltså kontraströntgen undersökningar av kransartärer. Och om vi räknar ihop det här bypass och ballongutvidgning så kan man säga att inte alls alla som har kontraströntgen behöver ett ingrepp, antingen kateter eller kirurgisk ingrepp, utan många klarar sig med medicinsk behandling som är en god sak. De allra nyaste siffrorna är nu här beträffande de bypassoperationer där ingenting annat var gjort. Alltså i en del operationer opereras först och främst klaffen, men också gör bypass. Men det här är nu rena bypassoperationer. Och det ser nu ganska jämnt ut i de två senaste åren. Och när vi tittar på olika sjukhus som gör de här operationer är det tämligen jämnt mellan Helsingfors, Kuopio, Uleåborg och Tammerfors. Sen har vi Åbo som utför ungefär hälften av den mängden som de andra universitetssjukhusen. Och så har vi ännu Vasa där operationerna har minskat. Bakgrunden för det är, jag tror, välbekant i den här bygden.
Sen ska jag påminna om vad det egentligen görs i bypassoperationen. Där har vi alltså hjärtat. Och här har vi det är lite svårt att visa, men det vänstra och högra patientens egna kransartärer med förträngningar som måste sen få bypass. Och det finns olika sätt att göra det. I den här typiska operationen har det använts det här vänster bröstvägsartär, som kallas för lita. Och den mest sätts in där i det här LAD-kärlet. Och sen behöver man också andra bypass. Och för det använder man BNV eller strålbensartär eller radialartär. Som är en mycket bra transplant. Jag ska tala lite mer om det. Tekniken vanligen används ännu den klassiska metoden, så kallad median sternotomi, där bröstbenet sågs här i två bitar och sen bröstkorget öppnas. Men om man måste göra en ny operation, till exempel efter 10 år eller 15 år som det ibland måste göras, så är det svårt att gå in genom samma snittet, utan då försöker man alltid leta efter andra alternativ. Och ett alternativ som ganska ofta kommer i fråga är så kallad lateral torakotomi, där man öppnar vänstra sidan mellan revben. Och vissa kranskärl kan bra nås via den här snittet. Och sen i några fall kan man gå igenom övre buken och använda magsäcksartären och sätta den in i det högra kranskärlet. Ungefär 10 år sedan talade man mycket om så kallad mini-invasiv teknik, där man gör bara ett mycket litet snitt. Men det har nu fallit ur bruket nästan helt och hållet, åtminstone i Finland. Och orsaken är det att den är lämplig bara för en ganska begränsad operation. Och de här begränsade operationer kan man vanligtvis göra med ballong. Så att när man måste göra bypass måste man göra mycket, sätta in många bypass, och då behöver kirurgen ett öppet fält, så att han kan göra allt som är nödvändigt. Och sen om man gör operationen med slagande fungerande hjärta, eller om man stannar hjärtat. Det klassiska traditionella metoden är att stanna hjärtat och skydda den med att förkyla den häftigt och använda några kemiska skyddformer. Behöver man hjärt-lungmaskin för att cirkulationen fungerar under operationen. Det är den klassiska metoden, men nu för tiden opereras allt mera off-pump, som man säger. Det vill säga att hjärtat slår och fungerar normalt hela tiden. Det kräver erfarenhet och skicklighet från kirurgen, men det finns vissa instrument som kan
stabilisera just den delen av hjärtat där kirurgen arbetar, så att det är överhuvudtaget möjligt att göra det här. Fast det är mera krävande finns det klara fördelar. Och när man inte behöver stanna hjärtat och dess cirkulation blir det mindre skada för hjärtat. Och det blir också mindre skada för hjärnan. Det här hjärt-lungmaskinen förorsakar alltid åtminstone lindriga neurologiska skador. Så att om man kan undvika det så är det bra. Artärtransplant används så mycket som man kan. Och den enkla orsaken är att det är mycket hållbart, det hålls bra öppna. Och det har sedan länge varit rutin att använda det här vänstra bröstvägsartäret, eller det här lita som jag nämnde. Det här lita lade är rutin och det är mycket sällan man inte gör det. Men ven som tas ur benet är ännu nödvändiga därför att det finns en relativt begränsad mängd av artärer som man kan använda. Och därför behöver man övrig material. Också om man har mycket bråttom så brukar man en mycket kritisk situation så brukar man använda vener, för det är snabbare och tekniskt enklare att använda. Och också om det är lite osäkert om man överhuvudtaget behöver en bypass så görs det hellre med venen och inte slösar bort det här värdefulla arteriella bypass. Några bilder som bara vill påpeka att de här teknikerna är mycket mångsidiga nu för tiden. Man kan göra bypass på många, många olika sätt. Jag går nu inte till detaljer, men i den här vänstra bilden här, det här A, så märker vi att inga bypass kommer från aorta. Och det finns många fall där kirurgen absolut vill undvika att röra aortan. Många särskilt äldre människor har sjukdom också i aortan och det kan hända att material löser ut och sen går in i hjärncirkulationen och förorsakar stroke eller andra besvär. Så att det finns metoder med vilka man kan undvika att röra aortan och den kan undersökas i förväg så att man vet om det är tryggt att använda det här transplant kommer ur aorta. Nå, vad ska man sen göra? Bypassoperation som är ett stort ingrepp. Eller ska man reda sig med ballongutvidgning? Och överhuvudtaget dessa ingrepp görs för två orsaker. Det ena och den viktigare är prognosen. I de svåraste fallen av kranskärlssjukdom, när sjukdomen är vitt utbredd och speciellt om hjärtats funktion är redan nedsatt. I många av dessa fall är det nyttigt för prognosen att göra en bypassoperation. Man har jämfört medicinsk behandling och kirurgisk behandling redan i 1970-talet
och sedan dess har vi vetat att de som får bypass helt enkelt i medeltalet lever längre. Så för prognosen, det är det viktiga, men naturligtvis är det också viktigt att bota symptom och förbättra levnadskvaliteten. Och om det här är indikationer så använder man i princip ballong och stentar så mycket som möjligt om medicinsk behandling som alltid är där på bakgrunden och i många fall allt vi behöver om det inte räcker till att kontrollera symptomen. Men fast kardiologerna är mycket skickliga vid det här ballongingrepp nu för tiden, så finns det omöjliga situationer där tilltäppningar helt enkelt inte kan öppnas, och i vissa situationer kan man redan i förväg se att det är inte klokt att ens försöka med ballong och stentar, utan sen skickar man patienten direkt till kirurgen efter kontraströntgen undersökningen efter angiografi. Och sen några ord om komplikationer. Det här är ju inte komplikationsfritt, utan det finns alltid en viss risk för att det går inte som hade hoppats. Och man måste alltid överväga och jämföra den potentiella nyttan som man kan möjligen få av en sån här operation, om det är kirurgisk eller också ballongoperationer som är ganska trygga men innebär i alla fall en viss risk också. Men jag talar nu kirurgiska operationer här. Och som jag redan sa det, så i de flesta fall för prognosen hur långt man lever den medicinska behandlingen det väsentliga, och det här ingreppet är mest för att kontrollera symptom. Och om symptomen är lindriga måste man riktigt hårt tänka om det här är en prognostisk ingrepp eller så att man inte gör kosmetik med koronarkärlen som man aldrig borde göra. Den ledande principen för klaffoperationer är att patienten vanligtvis måste ha symptom innan det lönar sig att ta de risker som operationen innebär. Men det är viktigt att inte försena den här operationen för mycket så att hjärtat inte blir så ansträngt att det sen för sent. Att göra någonting åt det här klafffelet. Vi har metoder att förse den här risken. Och det som nu vanligtvis används är sådana här Euroscore-instrument som är fri att använda på internet. Det finns där på många språk. Tyvärr inte fann jag inte det på svenska, så istället för italienska tog jag nu finska i alla fall här. Och den här programmet frågar vissa frågor som har med patientens karakteristika att göra, ålder, könet, andra sjukdomar som patienten möjligen har, sen hur hjärtat mår annars än att det behöver operation, och sen också faktorer som mest har att göra med hur brådskande den här operationen är. Och
den slutsatsen är vad man ser där på lägre vänstra kanten, där logistik euroscore, som är helt enkelt antal procent sannolikheten att patienten inte klarar sig, att patienten dör i den här operationen. Och jag visar nu några exempel som jag hoppas visar att man kan, det är inte förnuftigt att tala om prognosen eller risken av hjärtoperationen i allmänhet, för den här risken varierar så väldigt mycket. Men om vi tar nu en sån här ganska typisk patient, en 60-årig man som har inga andra väsentliga sjukdomar, har inga andra riskfaktorer, har stabil symptombild och kommer till en elektiv operation, det vill säga en planerad operation. Här euroscore-risken är 0,94%, det vill säga sannolikheten att dö är mindre än 1%, och chansen att överleva sen naturligtvis över 99%. Så att väldigt goda chanser att klara sig från det här. No, hur är det sen om den här samma mannen har en akut situation, har instabila symptom, har just haft hjärtinfarkt, det är tore ami där ovanpå höger, och måste opereras jourmässigt, som betyder inom 24 timmar från symptom. Så även i den här mera kritiska situationen euroscore 5,5%. Med andra ord, den här mannen har ungefär 95% chans att överleva. Ganska god situation. Trots det här brottsligheten. Nå, hur är det med könet? Vi har nu en dam av samma ålder och också inga andra sjukdomar. Och en stabil, inte akut situation. Risken hos kvinnor är lite större än hos män, men det är nu bara 1,3%, väsentligt detsamma som den mannen av samma ålder. Så att det här är också en bra situation att gå till operation. Nu är det med åldern sen. Vi ökar nu den här damens ålder till 80 år, men hon har stabil sjukdom och inga andra hälsoproblem, så att hos en sån här teräsmummo har vi 4,7%. Också den här damen, trots hennes ålder, har över 95% chanser att överleva operationen. Åldern i och för sig betyder inte så mycket. Men sen om vi tar den här samma damen och säger att hon har aortaklaffsfel och måste ha bypass och en klaffoperation. Så vad betyder det? No, det ökar risken något, men bara till 8%. Så att om hon har svåra symptom är det ännu ganska förnuftigt att ta den här risken om situationen är annars svår. Men sen tar vi ännu det här 80-åriga kvinnan och tillägger bara 3 andra sjukdomar. Hon har lite dåliga lungor, måste ta kortisonspray till exempel,
och har lite ateroskleros här och där och har haft en mindre stroke som har lämnat några verkningar. Och nu när vi har dessa andra ganska problem som ser inte så illa ut, så plötsligt har vi risken mer än 25%. Och det är ju en stor risk om en sån här situation måste man riktigt hårt tänka och överväga om det är klokt att gå till operation. Naturligtvis om hjärtsituationen är mycket svår. Det kan vara förnuftigt, men säkert inte för lindriga symptom. Men sen några nya uppgifter som jämför bypassoperation med modern ballongutvidgning. Vi har ju fått det här läkemedelsbärande stentar som inte så lätt får det här som vi kallar restenos eller att den förträngs på nytt kort inom operationen. Och det här var en prövning där människor som vanligtvis hittills har varit kirurgiska patienter, trekärls sjukdom, och som enligt en grupp av kardiologer och kirurger ansågs vara lämplig för båda behandlingsformer. En randomiserad prövning mellan dessa två ingrepp. Och här är chansen att överleva ett år. De här resultaten har redan också analyserats till 2 år. Och det är likadana som det här ettårsresultaten. Så ser vi att chansen att överleva i dessa svårare fall av kransartär sjukdom är likadana med PCI eller stentning, det vill säga CABG, det vill säga bypassoperation, ungefär 3-4%. Och sen att dö, få en hjärtinfarkt eller en stroke, och stroke-risken är lite förhöjt i bypassoperationen jämfört med angioplastik, så det här är jämt likadana chanser. Men det finns en skillnad, och skillnaden är att hamna in i ett nytt ingrepp inom 1 år eller 2 år. Och här är kirurgin ännu den bättre behandlingsformen, och med stentning så är chansen större att man måste ha ett nytt ingrepp. Men det är ju ingen katastrof, det är ju mest en ny ballongsutvidgning. Och man kan ju fråga, vill du ha en ny ballongutvidgning eller vill du ha stroke? Men om man nu räknar så här så är kirurgin lite bättre. Men fast alla de här patienter hade svår kranskärlssjukdom, så var vissa former ännu svårare än de andra. Och där där på toppen och i mellersta bilden ser vi det i den här populationen lindrigare former av sjukdom enligt en viss scoresystem. Och vi kan säga att där var resultaten likadana, men i den här C-bilden med de allra svåraste sjukdomsformerna finns det tydligen en del för kirurgi. Fast det här, det är möjligt att
att behandla dessa patienter med stentar, men det är nu inte förnuftigt. Och till slutet, en sak som är helt ny. Klaffoperationer har ju varit kirurgernas område helt och hållet. Vi har inte, kardiologen har inte kunnat, kunnat göra någonting åt klaffen. Det har varit ett problem för att det finns många särskilt äldre personer där den operativa risken för klaffoperation är mycket stor, och man har sedan vägrat operera den och har inte haft någonting att erbjuda dessa patienter som är en ganska betydlig grupp, till och med en tredjedel av de som är över 75 år med svår aortastenos har ansetts vara olämpliga för en vanlig kirurgisk operation. Så här ser den här sjukdomen ut. Aortaklaffet här är starkt förkalkat och öppnar bara så lite den borde öppna. Så att hela den här ringen öppnas, men så trångt är det där. Och man kan förstå att inte mycket blod kommer igenom det här hålet. Det här nya ingreppet heter TAVI, enligt det här engelska ord. Och det är sådana klaffprotes som kan tas in krympad på en kateter. På samma sätt som ballongdilatation kan man nu arma också dessa klaffar. Det här beskriver det första ingreppet som gjordes i Frankrike år 2002. Och alltså den här klaffprotesen förs in ovanpå kateter och sen utvidjas där i platsen av den förtrångda egna aortaklaffen och sen utvidjar det och det här stentdelen, det här metallburen, håller det öppet. Det kan göras på två sätt, antingen som vanlig kranskärlsballongdilatation från ljumskkärlet och sen upp därifrån. Men det är inte alltid möjligt, därför att dessa människor har ofta också sjukdom i kärlen här emellan. Och därför finns det ett alternativ att gå genom ett litet snitt här i sidan och gå genom vänstra kammarens apex eller spets och sen liksom direkt sätta in det här klaffproteset. I hela världen har inte väldigt många sådana operationer utförts, men här är nu några resultat. Det brukar vara gamla människor. Många är ungefär hälften eller lite över är kvinnor. Det är svåra symptom och det har dessa höga riskvärden beräknar med det här Euroscore. Och inga andra för tillfället accepteras till den här. Det måste vara så att den vanliga operationen kan inte göras. Bara sådana patienter kan få den här operationen nu för tiden. Och det är väsentligt sjuka aortaklaff. Och det här är ju bara en list av de övriga sjukdomar som de här människor har
och det bara beskriver det att det har många olika problem och just därför är det inte lämpliga för den klassiska kirurgiska operationen. Och resultat vid det här skedet ser ut så här. Det är bara 6 månader som är inte en lång tid, men i alla fall 90% överlever det här 6-månadersperioden, och det är väl över det som Euroscore visar att det hade haft om det hade opererats på vanligt sätt. Så det här är någonting nytt som också i Finland man börjar ha de första erfarenheter i Tammerfors och i Helsingfors. Men jag tackar för att ni lyssnade och önskar er en väldigt god fortsättning för ett förbund.